Välkommen till katekesen. Se dig omkring. Har du någonsin prövat att ligga på rygg och se molnen glida förbi? Har du tittat på gräset och upptäckt hur de små djuren kryper omkring, upptagna av sitt eget liv? Har du tittat på en stjärnklar himmel och kanske sett ett stjärnskott? Har du stått på en höjd och kunnat njuta av solnedgången och titta på havets vågor när det slår mot stranden? Då vet du att världen är fantastisk. Vilken vacker värld. Men så har det inte alltid varit. En gång var det bara ingenting. Verkligen ingenting. Bara Gud. Men så sa Gud: ljus bli till. Och ljuset blev till. Sedan skapade Gud under miljoner år alla atomer och stjärnor och planeter och allt det som vi kan se och allt det som vi inte kan se. Från början var vår värld helt tom, utan spår av liv. Men Gud hade stora planer. Han förvandlade världen till en vacker plats. Och Gud såg att det var gott. I havet började det vimla av liv. Och varje gång som Gud skapade något såg han att det var gott. Allt det som vi kan se är en del av Guds plan. Gud har också skapat människan. Han har skapat dig och mig för att han ville det. Han tycker det är mycket bra med oss. Allt det vi ser runt omkring oss, allt det som någonsin har funnits och kommer att finnas, är skapat av Gud. Det kallar vi skapelsen. Allt är skapat av Gud. Gud skapade världen underbar och stor och väldigt vacker. Varje gång som du ser något fint kan du tänka på Gud. Alla stora och små ting i skapelsen påminner oss om Gud och berättar något om Guds storhet och kärlek till oss. Vilken stor gåva!